What up? Welcome to Joachim Food Drink Blog. And today it's a cocktail time. So today it's gonna be this one, some Swedish cucumber cooler. Det är här nu igen, gurkos, citrus och soda för 160 spänn. Så här ser det ut. Och som ni ser så är det lite gurka. Man kan tro att det är en... Men vet nu ska det är gurka med massa citron. Och den måste ju testas. Och Jocke testar. Det var god. It's cool and refreshing drink. This drink. We'll take here in Fjäderholmarnas bryggeri, rökeri. A fabulous place in Swedish Arkobolag. That's it. That's it, gentlemen.